mynda að hérna í Það svarthóð, forfölgt. Það setja sinni orða, dystin og kannski upplýmisna allan við jögnum það eru. Já, við spela som held en helt öyla góðan dyst. Det det størstli og teknisk det det bænum við spela sin hakkni vóan við. Og det blir en daybuster, altså tar skåret på daybusteren til oss, og så en velger en av velger feil her vi gjør forsøkt av. Det altså, og de åpner spillene helt til faktisk, man tenker at det er vi bedre å få skapt flere spente støver enn i brosten, så tar man her flere avslutninger. Men vi mekner ikke å lukke tar av daybusteren nye ut. Vi prøver på å holde linjene høy, vi prøver for å gjøre harsk i mann, og vi har faktisk flere varianter. Men vi mekner ikke. Særligt har vi hukt efter en skårarsmalen vid Attarslång. Vi har hukt efter 120 klippen här han ränner in. Men mäknar lugga och lite och lukkar den ner. Det är extremt tungt för Jakon att vi faktiskt inte ordentligt lever upp till förvaltningarna och tjata med Jakon till Jakon. Som jag helt ville säga om spelarna är att det helt var helt annars. Alltså mäknar i övrig. Alltså vi gör man av fysiskt mot räntan och det är vi som prövar press efter smalen men men vi har ikke noen neighbor. Her er det en lykkelig støver. Altså, Ottmar er så tatt vi å få balten inn. Bob er så tatt vi å få balten inn. Og vi mangler å slå til og i avgjørende støv. Annars er helt frem i ord i avgjørende spilleren. Helt denne standen godt. Ja, vi har jo prøvd å spille inn til en mann som spalte i Borgan-linjen, men han var så ikke blavet i det. Nei, ja, dommeren, nei, altså, jeg vet ikke om man kan kommentere dommeren. Altså, jeg er veldig misnøktig ved dømmingen. Altså, derfor et mål kommer, da vidt jeg et hotnadspark. Det er bare nyan, og så enda da vi maler mot dere. Det er så øyelig avgjørende til at dommeren ikke ser sånne støver. Jeg vil unge, altså unge, ikke prekk, vet du, noen ildgjøringer om at det er noen tilatler, men det er forvanlig at en dommer i hese nivåen fær så nekva lykka dømmingar skarft. Det er slett ikke godt nok, og det er klarsta vanligast average jeg vil oppleva. Men dommerne har eisen ringkande, godsetting var øyla og nøkter til Chelsea NFR. Og jeg vet at han parstra spelen, og vi godtaker det. Så vi godtaker at det er Jack og Måltrokken i det, men det var ikke nøktande. Dømmingar var ikke nøktande. Men det er ongen ombering fyrir, jeg vet ikke hva vi gjør, iverhøver. Det er jeg vil absolutt bæra sjolver skyldt nu. Tårnens utlandet. Så fast var det rätt kort. Jag helt med såg jag bunchen in men vara mer animerad än en tickare på. Ja ja, pure. Att det där schemat med följande så har det extrem disciplin med bunchen och chock under ungen annars som ropar än det. Och jag var onökt över några stöver. Och ta helt om jag var från ett kvarter så så kvar där. Det är inte onka tutning för dysten alltså. Men pure onökt i munnen där. Men de sluttste minuttene det virker som det tid som satser på å vinne, heldigvis enn jeg at vinne. Ja. Altså, vi føler... Det er bare tid som bedre. Ja, vi opplever, vi er hjemmeavhøytelige, vi er kvar, vi er ikke... Altså, vi vil gjerne vinne dysten, og vi er heldig at ta la til å tenke. Vi finner ikke en chansene, og som held, hvor vi slett ikke interesserer å lytte for djupt og verre, det er så først hva som frysparsen oftere i måte, det er så først å innleggstøvere måte her, det er her menn som er 2 meter høye, Stoklis kommer inn og trent, en mye verre som kommer ned i alle oppe. Så det er ikke en taktisk disposisjon når man veler å verre forholdsvis høyt, og potle opp opp, kan ta en kjøk med jakta i 120 minutter, og vi viser videre fysisk nekk bedre fyrre enn at alliet hadde kommet til denne jorsk. Så det er en sværlig på hvor vi jakter dysten. Vi vet helt ikke at vi får vinne dysten. Ja, jeg har ikke framtid til at vi er så ulypetetisk at det er akkurat ikke slag på å gjøre, men
Hade sett några mål sen för vi hade kunnat väckna ganska ojus i kampen nu och då du ser att det är Richard utan att öppna spelen och det är värt som det är att det får hårt på hela ligger rymd av alltså väldigt väl i fortest offensivt kvart att det väckna ganska hvis man har helt upp långt i kampen så är det kompetent att göra det. Ja, alltså nej, jag halt jag vid den höttan tror jag att alltså att det här Pushkas akademi som tar nu ska spela mot GT kommer att göra. Tar jag gott liv men tar ju släckt ner här uppe jag young boys just så vi då en gång chans. Vi då ju såna de och det där hade vi fast och då alltså vi var hade jag död ett ordre efter att komma och göra till vi så i snäga forring för att det här skulle kunna för väl långt än efter men så det är så rävliga tatter och det är så små låter som outjer och för att vi är ju kvalitet är öjliga eller tung kvalt att sitta att när man föll där vid hötte där alltså vid hötte där att ta men vi mäknar vi akkurat det ska spela sig akkurat till chansen yes så kanske att jag lägger mot till nu sitter det ju för kommer långt lite innan att det som det jag vill man aldrig se att han kan ha rätt rätt men bara kvarter tankar hejer till vi mot till interesting guys kanske att man kunna lite där och kvarter att vi kanske kunna det är som man kanske ta pressen som det kommer i år då att det kommer bort långt och ut en bygga chocken att det måste vara. Ja. Alltså vi håller vi sett att det bästa lige är så till distum till tog vi sett att det efter går sig uppgången är självt med att några dikter av bunch nu. Och ta distum ständer och så riar alltså eller rör och snärde så har fullt så här har vi ringt vi är gärna öde offensiva inskiftningar. Alltså vi såg här nere och prövade för att få alla måltrock 9 minuter att när vi skiftade in. Det är inte bara som att säga att det kommer en dist som är så mycket på spel och att hinchen är så hard för att det kan dreja sig om du har positionerat och en meter till vinst till högre tajmingar i pressen och justeringar relationellt. Vi såg det diskuterat av långa frågor ganska 5 och trus. Alla tog in en lejpande gässa och tjur och sålt i att dö. Vi hade inte mycket upp att vänta men vi helt att det som vi gör det var det rätta. Orsugen, John och Jasper är två offensiva vänker. Vi har ju arbetat lite defensivt i åttna. Men John och Jasper är ett offensivt uttryck än åttna som... Ja, och vi vill inte ta åttna ut i en huvud så Dabels bein och John och Kjolkman var öde harskorter och valde att lägga handen i åttaren som ett offensivt sats. Så avgörnar från bunchen och det är med till våra rattar. Jag hade inte helt gjort mig arbets. Det kan vara att man reflekterar om det. Jag kan skocka stanna, men vi vill inte just det sätt som man ska ut. Ja. Allra först, som vi kanske det ena som påstår om man kan hela ena som påstår om man kommer förut. Det är kanske ett av äggomontrar som man snöder. Det första är väldigt gott i Europa och flöver för att det är ett fyrst för att det är säkert att man inte kan spela nästan för att det gör en ganska lycka. Så det brukar en egen motivation till att det kommer att dyra upp nästa, att det ska komma att komma upp? Ja, alltså, vi är extremt motiverade. Alltså, det är vår vid Eisen här. Och Europa är en viktig part av maten och vi hittar och samlägger på. Så vi vill gärna. Gås en vara ett europeiskt lig, kanske vi inte kommer upp i basketball i Champions League, men vi vill gärna vara där först och vi vill ha ligen där. Och Europa vet att kakao är. Så det är absolut en pass jag tror vi vill. Jag är nästa år. Jag vet om vi kommer komma långt. Men akkurat nu hade vi då bara bruk för att skylla och vi har största käften för ytta i ett halvt år. Så nu får spela nu sommarferie, tror jag det är. Så. För att kanske tänka samma om det här att du säger att det är ett tungt. Ja. Ja, ja, det är helt höjliga öde. Alltså det är en sån känsla, det är käftan, det är kjoltan man sitter vid en. Det är där det är tradu. Det är, ja, öjliga tomkvall trycker vi för jag. Vi har bråk för lycka att släppa kvilla och så mår vi ut. Och det gör vi allt. Så mår vi möta in med postöver och få dockan och så mår vi köra ut. Men akkurat nu så hade man en bruk för att släppa ont och in för att se det akkurat där.
Så vi tackar dig för det. Så vi tackar.